ça? Oui. Vous avez dû nager à l'avenir. Direkt, killar, rätt sida!
Malek.
Ole, koi mitään, koi mitään. Titti framför målvakten! Två bollar!
Yep.
Yeah.
Tranquilos, ni un minuto. ¡Yo! Kom igjen!
följa dig till hela vägen. Kan inte släppa helt på meter. Sida!
Thank you.
Thank you.
tata govori. Samo se opusti. Polezi Jakob gledaj. Ostaje. Vad skulle Lova göra? Vad skulle Lova göra? Vad skulle Lova göra? Vad skulle Lova Thank you.
Fortsätt jobba!
Det är väldigt mycket skolgård just nu.